För några dagar sedan nådde den här kanalen 25 000 prenumeranter. Vilket är helt sjukt med tanke på att för bara en och en halv månad sedan så firade jag 10 000 prenumeranter. Det är en ökning med 150%. I förra specialavsnittet där vi var 10 000 prenumeranter så fyllde vi 62% av hela Globen som har 16 000 sittplatser. Nu fyller antalet prenumeranter på kanalen ungefär en och en halv glob. Det är sjukt. Visby på Gotland har 24 330 invånare. Om vi skulle samla alla prenumeranter på kanalen så skulle nästan alla kunna bo i Visby. Om de som redan bor där skulle vilja flytta ut först, det vill säga. Men jag lovade ju att släppa ett till specialavsnitt där jag svarar på era frågor. Så vi kör igång direkt. Hur kom du på namnet Snabb Fakta? Ja, jag funderade länge på vad kanalen skulle heta innan jag satte igång och jag hade flera olika namn i huvudet innan jag bestämde mig. Bland annat intressant fakta, snabba teorier, historia och kunskap, visste du, snabbt och intressant och så vidare. Sen bestämde jag mig för Snabb Fakta. Jag ville ha något namn som var enkelt att komma ihåg och något som är enkelt att söka efter samt att namnet speglar innehållet på kanalen. Vad representerar symbolen som du har som profilbild till kanalen? Ja, här var jag också osäker på vilken ikon jag skulle ha. Ska jag ha ett utropstecken eller bara ett frågetecken? Eller ska det stå Snabb Fakta i ikonen? Sen bestämde jag mig för den här. Och det ska föreställa en person som har ett frågetecken över huvudet. En person som är nyfiken på att lära sig. De här andra ikonerna finns nu istället som emojis för medlemmar till kanalen. Kommer du göra en video om andra världskriget? Ja, det kommer komma videos i framtiden om både första och andra världskriget. Förmodligen så kommer de här videorna behövas delas upp i två eller tre avsnitt för att kunna täcka hela ämnet ordentligt. Det blir svårt annars att prata om hela andra världskriget under 10 minuter. Spelar du något instrument? Ja, jag spelade lite gitarr i 20-årsåldern. Var jag bra? Nja, var det kul? Ja. Vad har du för dator? Jag har en 5 år gammal gamingdator från Asus som ser ut så här. Vad äter du till frukost? Jag äter aldrig frukost, jag dricker bara kaffe. Gillar du gaming? Vilket spel är roligast? Absolut, just nu spelas Ghost of Tsushima, men andra favoriter är Red Dead Redemption 2 och God of War. Vilket spel är roligast? Ja, det beror på, liksom. Det skiftar beroende på vad som är aktuellt för tillfället. Vad gör du på fritiden när du inte håller på med YouTube? Då jobbar jag med mitt andra företag, styrketränar en hel del på gym och umgås med min familj. Vilka videos tycker du mest om att göra? Det är svårt att säga, alla videos är roliga på sitt sätt, men helikopterrånet och flykten från Alcatraz var väldigt roliga att göra för det var väldigt intressant att läsa om hur det hela gick till och man inser verkligen hur påhittiga människor är. Jag undrar om du har någon favorit-youtuber, någon som kanske inspirerar dig eller någon som du bara tycker är rolig. Ingen absolut favorit sådär, men mina topp tre kanaler är Corridor Crew för deras reaktionsvideos till olika filmer där de diskuterar hur specialeffekterna eller hur stuntsen i olika filmer går till. Väldigt intressant. Sen har vi också Kevin James, en skådespelare i USA som startade en YouTube-kanal som är förvånansvärt rolig och har även en väldigt hög produktionskvalitet. Väldigt roliga sketcher. Och om jag skulle välja en YouTuber i Sverige så blir det Uppdrag Mat med Mauri. Hans videos håller alltid en hög kvalitet och han är svår att inte tycka om. Han verkar vara en väldigt fin människa helt enkelt. Mycket bra content. Varför tror du att människor kollar på dina videos? Ja, jag har ju försökt att visa mina videos för hundar och även en del katter, men intresset verkar vara som störst hos just människor, så jag tror att jag fortsätter på den banan. Och förlåt för min dåliga humor. Vad har du för mål med YouTube? Vill du kunna leva på YouTube? Just nu är målet att bara kunna fortsätta leverera nya videos varje vecka.
Målet från början när jag startade kanalen var att testa det här i ett år och se om folk ens tycker att kanalen är intressant. Men folk verkar ju tycka det och jag trodde inte jag skulle tycka att det är så kul att göra såna här videos heller. Så absolut hade jag velat kunna leva på YouTube. Jag får även många frågor där folk frågar om jag kan släppa fler videos varje vecka istället för en gång varje vecka. Problemet är ju att det tar ju mig ungefär 4-5 dagar att göra varje video. Och om jag skulle släppa fler videos så skulle kvaliteten på mina videos sjunka eftersom jag inte kan spendera lika mycket tid på varje video. Och jag kör hellre kvalitet före kvantitet. Jag undrar vad du tycker att din kanal sprider och varför man ska kolla på just dig. Det skulle vara ganska spännande att veta ditt perspektiv på din kanal som har en snabb uppgång i prenumeranter och popularitet. Alltså, allt jag vill är att leverera snabb, intressant fakta till tittarna utan clickbait eller utdragna videos. Ni kommer aldrig se mig släppa en video där jag sitter med ett överdrivet förvånat ansikte i sidan av thumbnailen med en titel som "Sjukaste fakta någonsin, varning, läskigt". Alltså, om andra YouTubers vill göra så, fine, gör det. Det kanske ger mer views för dem, men för mig känns det inte okej att lura folk att se en video. Tanken är att efter varje gång man ser en av mina videos så ska man vilja veta mer istället för att tänka "den här videon var för lång". Jag hoppas att det svarar på din fråga. Det var allt för den här gången. Tack för alla frågor som har kommit in. Tack för alla ni som tittar och prenumererar på kanalen. Tack till alla medlemmar till kanalen. Tack till er allihop. Nästa gång vi kör en sån här frågor och svar video så kan vi väl göra det runt 50 000 prenumeranter. Men, som alltid, tack för att ni har tittat!